Hej Anna! Hej! Hur arbetar Hydro med hållbarhet? Hållbarhet står högt på Hydros agenda. Vi erbjuder två produktserier som är koldioxidsnåla. Hydro Cirkal och Hydro Reduxa. Sedan förra året har vi ett ASI-certifikat, vilket är ett kvitto på att vi arbetar strategiskt och systematiskt med hållbarhet hos oss. Vad gör aluminium till ett hållbart material? Aluminium är ju helt fantastiskt, 100% återvinningsbart och kan återvinnas i det oändliga. Anna, vad är hållbarhet för dig? Hållbarhet för mig är att göra aktiva val i vardagen. Det kan vara val av el till min bostad, vad jag väljer att äta, hur jag transporterar mig. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något, är min filosofi.